UFK TV längtar redan till måndagskvällen. Då är det dags för match här på Jämtkraft Arena. Då kommer det vara flera tusen åskådare här för att följa matchen i den allsvenska 10:e omgången mellan ÖFK och Örebro Sportklubb. Vi är framme i omgång 10 redan alltså. Det går otroligt snabbt. Vart har tiden tagit vägen? Ja, det brukar ju säga det. Att man, tiden går fort när man har roligt. Och roligt har vi ju. Det har ju gått bra för ÖFK. Visst, det var en plump i protokollet nu senast mot Hammarby. Men nu tar vi nya tag mot Örebro Sportklubb på måndagskvällen 19:00 avspark. Gå in och köp biljetter redan nu. Säkra er plats här på Jämtkraft Arena. Toppfotboll i Allsvenskan här på Jämtkraft Arena. Vi kan väl konstatera då när vi tittar på matcherna i den 10:e omgången som ser ut så här. Vi har ju Eskilstuna Helsingborg som spelades igår. Det blev 1-1. Inte världens roligaste match kanske, men det är inte topplagen heller. Vi har Malmö-Kalmar 15:00 19 maj, alltså idag. Sirius-Häcken samma tid. Djurgården-Elfsborg 17:30 idag. Imorgon så spelar IFK Göteborg-Hammarby 19:00. IFK Norrköping-GIF Sundsvall 19:00. Vi mot Örebro 19:00 och AIK-Falkenberg 19:00. Vad säger du om omgången, Niklas? Ja, men det är flera intressanta matcher här kan vi konstatera. Det kommer att bli tätt och man brukar ju säga det efter en tredjedel av serien, det vill säga 10 omgångar. Då börjar man se var ska lagen vara. Är det fågelfisk eller mittemellan? Och man börjar få en indikation att de här lagen, de är faktiskt topplagen eller mellanlag. Eller faktiskt börja titta upp över och det här är bottenlagen. Så det jätteintressant att se. Vi kommer sammanfatta efter 10:e omgången och se hur ligger lagen till och hur, vad har man haft för trend de senaste gångerna. Det kommer vi också bjuda på och då blir ju det på onsdag då när vi sammanfattar den här 10:e omgången. I övrigt så kan vi väl konstatera att ÖFK-spelare, några av dem har varit på Expo Norr under helgen. Ja, jag var med där och höll dem lite i handen så att säga. Det var väldigt kul att se. Mycket skratt, glada barn och Robin Bryntesson är faktiskt en väldigt rolig kille som hade challengen med dem. Så det ska bli kul. Så det kan ni ju titta på här hur det faktiskt såg ut när Patrik Kaposo, vad ska vi säga, att han kastade sig iväg mot väggen. Här får ni se det. So, Seb, I think I see he said like this, it's 200 kilometers an hour, just left, straight into the wall, so no problem, just go. Ah! Surprise. Okay. Ja, och dessutom då så har vi en ett födelsedagsbarn. Nej, barn. Är man 30? Fyller man 30 så är man ingen barn längre. Det tror jag inte man kan säga. Nej, men man brukar ju säga födelsedagsbarn. Födelsedagskille. Nej, det är födelsedagsbarn man säger. Ja, jag säger ju det. Hur som helst. 30-årigt barn har vi helt enkelt. Ja, 30-årigt barn. Och det är Samuel Mensiro som fyller 30 år. Och han har firats tidigare idag. Och ni ska också höra vad han tycker om sin födelsedag här. Idag säger vi grattis till herr Samuel Mensiro. Grattis! Ja, tack så mycket. 30 år? Precis, 30 år. Det hade man ju kunnat tro inte. Jag är gammal nu, you know. Men det känns bra, you know. Det känns bra. Jag måste spela nu till 34-35. Sen jag ska sluta fotboll. Sen det känns bra nu. Är det någon som har sjungit för dig idag? Ja, de. Grabbade. Gjorde du det? Ja. Lät det bra? Ja, jättebra. På frukost. Tårta? Igår, tårta igår. Okay. Jättegott. Det är bra. Jättegott. Stort grattis på födelsedagen. Tack så mycket. Det är för min prinsessa. Ja, Jämtkraft Arena 19:00. Där får ni se matchen mellan ÖFK och Örebro. Ni hörde Sam Mensiro här. Och Mensiro har ju faktiskt spelat i Örebro och har ju ett förflutet där. Ja, så det blir nog lite speciellt där. Dagen efter 30-årsdagen möta gamla klubben med
ny gamla klubben, så jag tror han kommer ha lite känslomässigt spel där inne. Och andra spelare som har anknytning till ÖFK, det är ju Johan Bertilsson som finns i Örebro och Michael Omo som också har spelat i ÖFK men nu är där nere. Det ska bli kul att se dem komma tillbaka. Johan Bertilsson framförallt, eftersom det var så nyss han var här. Mm. Se hur han har utvecklats i Örebro. Jag tror det kan bli väldigt spännande. Mm. Och det är ju så här att Örebro har haft det lite tungt i början av Allsvenskan de här första omgångarna. Men det är ju ett riktigt bra lag. Ja, de har väldigt bra spelare. Martin Broberg som har kommit in där nu tillbaka. Och det är ett fantastiskt skott han har, så han måste vi hålla koll på. Och framförallt Bertilsson som är en så pass smart spelare. Mm. Vi får väl se. På måndagskvällen alltså ÖFK mot Örebro med start 19.00 här på Jämtkraft Arena. Ha det så bra, så hörs vi och syns vi snart igen. Vi följer upp. Ni har ju under måndags eftermiddagen så kommer ni få en laguppställning. Den får ni en timme före avspark. Ni kommer få ett direktsänt studieprogram här från Jämtkraft Arena med all information som ni behöver, med intervjuer, med grafik, med statistik, med tabeller och resultat. Precis allt! Så att häng med oss under måndagen också. Och som sagt, kom och stötta oss på Jämtkraft Arena. Något mer? Jag tror det är klart det. Det är bra. Vi hörs då. Hej då!